En trevåningsbyggnad i ljust tegel. Spånga gymnasium. Elever på väg över skolgården och in genom entrén. Naturvetenskap på riktigt. Provrör i labbet. Eleverna i vita rockar. Mikroskop. En uppstoppad fågel. En arbetsbänk med olikfärgade vätskor i glasbehållare. Kanariefåglar i regnskogsmiljö. Stockholms enda djur- och naturgymnasium. Två sköldpaddor. Någon lyfter upp den ena. Djurvård på riktigt. En elev går ut med terrariets glasvägg, tar fram en lång ljusbrun orm. Två röda papegojor sitter på en gren. Den ena flyger iväg. Här börjar din framtid. Vi erbjuder naturvetenskapsprogrammet Naturvetenskap, naturbruksprogrammet Djurpark och djursjukvård, naturvetenskap och djurvård, trav, lärling, yrkesintroduktion mot naturbruk, SPP, språkintroduktion. I Stockholms stads gymnasieskolor får du plats att växa, utvecklas, utforska och trivas. Här skapas möjligheter för din framtid.